said, and we'll start off with a Swedish talk by Niklas Högefjord, and the talk is about guilty upon basically proven the otherwise. So, skyldig tills motsatsen bevisats, om support på open source projekt. A very big applause for Niklas Högefjord. Welcome. Tack, tack. Ja, vi växlar till svenska här nu då, en liten sväng. Hur svårt kan det vara? Alltså om vi kan sätta en människa på månen så måste vi väl för Guds skull kunna utveckla ett plugin som man kan aktivera utan det kraschar hela webbplatsen. Om vi kan bygga bilar som kan fickparkera sig själv så måste man väl kunna skapa ett tema där designen lite grann påminner om vad som visas i demon. Och alltså det här med dokumentation, allvarligt, vem använder det? Ja, det är ju för suckers liksom. Jag heter Niklas Högefjord och jag driver företaget Krokodil. Vi bygger plugins, främst WooCommerce extensions, och det innebär då att vi jobbar med support varje dag. Och även fast det i teorin då inte borde vara så svårt att få till det här, så är det ta mig tusan nästan helt omöjligt alltså. Det är alltid någonting som strular, eller något nytt som dyker upp, eller något scenario som vi kanske inte hade räknat med sen tidigare, eller någon uppdatering som påverkar våra produkter. Och med då drygt 47 000 plugins och drygt 4 000 teman tillgängliga gratis via WordPress.org, kombinerat med en uppsjö olika webbservermiljöer, så innebär det ju faktiskt så det att kodbasen två webbplatser emellan är i princip aldrig den samma. Och därför så stöter jag fortfarande efter 5 år som pluginutvecklare på supportärenden som jag aldrig har sett tidigare eller aldrig har svarat på tidigare. Och ja, om ni undrar över titeln här då, alltså det här med, på den här presentationen, skyldig till motsatsen bevisats om support på open source-produkter, så är det alltså en ganska vanligt förekommande situation för oss. Alltså det är inte nödvändigtvis så att det är vårt plugin som det är fel på, utan men det är vårt plugin fungerar inte riktigt som det ska, och det är därför man vänder sig till oss då. Och oftast då kan vi kanske inte säga bara att det är inget fel på våra plugin, det är någonting annat som du får lösa bäst du vill. Utan istället så får vi försöka felsöka mer för att pinpointa i vilken riktning felet är och på så vis förhoppningsvis då kunna hjälpa kunden. Och med det här i åtanke så tänkte jag att jag skulle komma med några tips och idéer. Se om jag kan få... Nu hamnar vi i tekniska problem här. Ska jag göra det? Tvärlåst. Nej. Ja, precis. Det är något... Helt felbyggt. Och var är supporten? Jaha. Ska jag fortsätta snacka istället? Jag ska droppa den igen kanske. Hej! Support! Vill du gå tillbaks? Nej, det blir jättebra så här. Tack så jättemycket. Vilken strålande support. Behöver ni inte ens lägga en ticket skriftligen? Alltså med några tips och idéer och kring det här då. Och inom tre områden tänkte jag då. Och den första är alltså, vad kan jag göra för att slippa be om support? Nästa, hur skapar jag det bästa tänkbara supportärendet? Och nummer tre, vad kan vi som pluginutvecklare förbättra för att minska behovet av support? Helt hållet. Så om vi börjar med det här med vad kan jag göra för att slippa be om support, så är väl det första, läs dokumentationen. Det kanske låter tråkigt, men snälla, läs dokumentationen.
Det är en jättebra start att börja i faktiskt. Hej. Ska jag fortsätta? Ska läsa det för streamingen också. Jaha. Det sänds ju någonstans också här ut nu i cyberspace och de ser ingenting för tillfället. Sådär. Är du med? Ja, men det är strålande. Välkommen tillbaka. Nästa steg faktiskt försök att felsöka själv. Och den vanligaste en vanlig orsak till fel är faktiskt konflikter mellan plugins, installerade plugins och kanske mellan plugins och tema. Så att avaktivera ett plugin i taget och se om felet kvarstår. Och sen också installera gärna ett loggverktyg för att se vad som händer och har hänt på din webbplats. Tesen, det fungerade igår och jag har minsann inte gjort några ändringar alls. Det stämmer ganska sällan. Vet du vad som hände på din webbplats igår 08:43, Peter? Var det fel person att fråga, för det vet du väl garanterat. Ja. Men om man inte vet det så rekommenderar jag er att installera ett loggverktyg. Till exempel Simple History av Per Ternström, som jag inte vet om han finns här idag. Men ett jättebra plugin där man kan i detalj se vad som har hänt på webbplatsen. Om vi tar nästa steg då, hur jag skapar ett så bra supportärende som möjligt, så är väl steg ett också att beskriv felet så detaljerat som möjligt samt vad du har liksom gjort hittills för att försöka lösa det. Nästa, som vi tycker i alla fall, skicka med gärna med ett tillfälligt admin-login direkt när du skapar supportärendet. Det kortar ofta ner supporttiden eller ärendetiden till så att man kan ha löst det genom minskat antal vänder fram och tillbaka i ärendet. Ha din webbplats tillgänglig i en publik servermiljö. Alltså har du webbplatsen enbart tillgänglig i en lokal utvecklingsmiljö så har vi ju svårt att faktiskt hjälpa er. Mer än att då kanske läsa dokumentationen lite tydligare för er, så att säga. Erbjud gärna en utvecklingsmiljö som vi kan felsöka på. I vissa fall så är det ju fel som är lite mer avancerade och kräver därför att vi gräver lite djupare. Och då är det ju bra att vi får tillfälle att göra det på en stagingmiljö eller en testmiljö istället för på er livesite som det andra besökare är inne på för tillfället. Och hur skapar jag ett så bra supportärende? Det var fler punkter här. Nästa är, om du har en svensk webbplats men du får engelskspråkig support så är det bra att installera ett plugin för att kunna växla språk i WordPress admin. Och där har vi faktiskt Stanislav Kromov, en annan svensk, en av arrangörerna här, som har ett plugin som heter English WordPress Admin. Jag kan säga för egen del att jag börjar bli ganska duktig på tyska och holländska WooCommerce-installationer. Men det går lite fortare om jag ser dem på engelska och kan felsöka det. Ring inte. Det kan verka snabbare och effektivare och enklare för er att göra det. Men vi behöver faktiskt ha supportärendet i textform. Det gör det mycket effektivare för oss att kunna felsöka och gå vidare. Nu kanske det sitter någon här inne som har ringt mig någon gång och känner, men Jesus, vad har jag gjort för fel? Men det är okej. Okay. Alex, du får ringa igen. Det är helt okej. Okay. Ja. Och var trevlig. En också grundläggande punkt. Även om du känner dig väldigt frustrerad. Jag vet, man känner ju själv igen sig där att det är svårt ibland. Men faktum är väl att ilska gör inte att man hamnar längre fram i supportkön. Vi som pluginutvecklare då, vad kan vi göra för att göra det här, minska behovet av antal supportärenden, så att du ska behöva be om support? Ja, då finns det väl några saker, och det här är lite grann av en to-do-list för egen del också, får man väl lov att erkänna. Men förbättra dokumentationen. På samma sätt som vi har sagt tidigare, att läs dokumentationen, så kan vi som utvecklare förbättra våra dokumentationer avsevärt och göra dem mer up-to-date och även enklare hållna rent språkmässigt och överskådligare att gå igenom. Och vi kan i större utsträckning länka
till rätt del av dokumentationen direkt från pluginet eller temats inställningssida. Så att man som användare inte måste börja från dokumentationens startsida, utan man kan länka direkt till specifika avdelningar i supporten för att enklare få hjälp. Vi kan också lägga till kontrollpunkter i våra plugins som letar efter och notifierar administratörer om man har andra plugin installerade eller andra inställningar i WordPress som kanske krockar med det som är avsett i det plugin man erbjuder. Det är någonting som vi har börjat försöka göra i våra betalmoduler som vi har till WooCommerce, men där har vi ganska mycket arbete kvar. Men det finns en sak. På så vis så slipper man ju som användare då att läsa dokumentationen eller skapa ett supportärende, vilket minskar trycket på för oss utvecklare, och det som dig som användare så är du snabbare igång med det du vill åstadkomma med modulen. Och gör det enklare för kunderna, användarna, att skapa supportärendet. Och det här gäller även för, och kanske framförallt, eller även för premium plugins och teman. Där tycker jag personligen till exempel så kan man göra det direkt från pluginets settingsida. Och det tycker jag faktiskt ett företag som Delicious Brains gör det bra med sitt plugin VPDB Migrate Pro. De har flera, men där kan man direkt från settingsidan skapa ett supportärende. Och i samband med det så skickas också en loggfil med installerade plugins, servermiljö och liknande med över per automatik i det här supportärendet. Och där kan vi göra mycket. Istället för att man då måste leta upp kanske sin sån här licensnyckel och lägga till när man ska och logga in i något supportportal. Så där kan vi göra mycket kring det. Ja, det här var några snabba tips under en mycket kort dragning för att vi ska komma rätt i programmet här. Och det hade egentligen som främsta uppgift att få er att vakna inför dagens fortsatta föreläsningar, bara så att ni är medvetna om det. Och en sak innan vi ger oss här, så skulle jag vilja säga att kom ihåg det här att support, det handlar mycket om kommunikation mellan människor. Och när man kommunicerar så gäller det ju att man vet att man pratar om samma saker, inte bara tror att man pratar om samma saker. Annars så kan det bli lite grann som mitt samtal med min farsa här för ett tag sedan när han köpte sig en ny mobiltelefon. Han hade faktiskt en sån här gammal hark, jättegammal. En Ericsson 1 tror jag den modellen hette. Men han köpte en ny mer så här smartphone-artad då, va? Så att jag tänkte jag ringer till honom till den nya mobilen och kollar hur det går för han. Och han svarade jätteglatt. Så jag sa det till honom, värst vad du lät nöjd nu då. Du verkar ha fått koll på det här med mobiltelefonin nu då, eller? Jajamän, svarade han. Inga problem. Kom! Ja, så att vi var tillbaka lite på ruta ett. Så det gäller att man har lite koll på vilken nivå man lägger sig på för att kommunicera. Så att man förstår varann i båda ändar. Som sagt, det är kort tid till nästa dragning så att vi hinner troligtvis inte med några frågor nu. Men jag finns här under dagen, då kommer jag ha en arrangörs t-shirt på mig. Så att det är bara att ni hugger tag i mig om ni har några frågor. Ja, jag heter Niklas Högefjord. Jag finns på Twitter på Niklas Högefjord eller på e-post niklas@krokodil.se. Tack ska ni ha!